Ruben! Ruben! På Kungsholmen i Stockholm bor Lukas och Lisa med sina tre barn. Cleo, 7 år och Nora, 4 år. Och för 2 år sedan fick de sonen Ruben. Han var en liksom ny dynamik i vår familj på något sätt. Vi har 2 tjejer sedan innan. Och så att vi nästan blev lite förvånade när det kom en kille. Men han tillförde något nytt. För 1 år sedan var det dags för Rubens 1-årskontroll på barnavårdscentralen. Och Rubens pappa som är läkare hade uppmärksammat en knöl neråt ljumsken. Så man bestämde sig för att göra ett ultraljud. Jag kommer ihåg ganska väl den här röntgenologen då, den som gjorde ultraljudet. Hon tittade på den här lilla knölen, då, mandelstora knölen. Så var hon lite tyst sådär. Och då fick jag lite dåliga vibbar. Och så kom en manlig och en kvinnlig läkare in. Första frågan var så här, är din fru här? Jag bara, nej, hon är inte här. Sa hon, men då vi pratar lite. Jag kände att nu är det någonting som är fel här. Allting är lite blurrigt, men jag ska vara ärlig. Men jag kommer ihåg att de började säga, vi har sett den här knölen som de talade om. Det är en metastas. Vi har hittat en stor tumör i ena binjuren. Vi har hittat en tumöromvandlad andra binjure. Vi har hittat metastaser i lungan. Vi har hittat metastaser i levern. Vi har hittat metastaser i benen. Räknade upp alla ställen man hade hittat metastaser. Och då svartnade det lite och så kom jag inte ihåg. Sen ringer Lukas till mig när han är där och säger att Ruben är sjuk. Han är sjuk och bara helt som i panik. Man liksom spelar upp hela scenariet att hur livet kommer se ut och hur hans systrar kommer reagera. Hur ska de kunna hantera liksom att deras lillebror dör. Man ser ju hela förloppet. De hade radat upp så många metastaser, så många ställen där det här satt på. Det var liksom överallt. När jag gick ner där, det var som att han var död i mina... Alltså det var liksom, jag har ingen minne av att jag gick ner där. Jag minns att jag var vid uppvaket och satt bredvid honom där och han vaknade och jag satt med honom i famnen. Men det kändes bara som att man... Det kändes som en... Som konstigt, det är som att hela... Allting fortsätter runt omkring en, men man är bara, allting i ens närhet har stannat på något sätt. Jättekonstigt känns det. Och man har ju aldrig känt sån liksom, panik och sorg själv. Det är ju bara som att falla ner i ett mörkt hål. Cancerdiagnosen är neuroblastom. Och under det här året har Ruben genomgått mängder av väldigt tunga behandlingar. Cytostatikakurer, benmärgstransplantation, strålning, bukoperationer och en operation på halsen och nu senast immunterapi. Jag brukar beskriva känslan som det är. När man somnar så bara, det är lite omvänt. Som när du har en mardröm och så vaknar du upp så tar det några sekunder innan du kommer på att du är... att du är vaken och att det var en dröm och att det är okej. Okay. Den ångestkänslan som man kan ha när man vaknar, den bara fortsatt. Och så bara är det så. Ja, man andas ju inte på ett tag för man har ju total panik. Och man känner ju, man får ju liksom panik, ångestattacker med jämna mellanrum. Och då måste man ju bara... bita ihop. När ett barn drabbas av cancer så påverkar det hela familjen. Och det kan vara väldigt tufft för syskonen under den här långa behandlingsperioden.
de tycker synd om honom. De vill liksom att han ska få vara med och bada och kunna leka som alla andra. Och det är klart, de såg hur vi reagerade och förstod att det här är inte bra. Det här är på allvar, liksom, det här är allvar. Men de är ju också väldigt raka. De förklarar för andra, min lillebror har cancer. Men det har ju varit tufft, för de också ställer ju frågor till oss. Dör han nu, mamma? Är det nu han liksom... Det är så orättvist. Ska han bara bli så här liten? Han är ju bara ett. Det har varit många liksom jobbiga frågor. Och det är svårt, man kan ju inte hantera det själv. Men de har varit jättefina, de har varit duktiga på att liksom separera sjukdom och lillebror. Det här är liksom en lång process, och även om han blir friskförklarad, liksom han går igenom hela sin behandling och man hittar ingen tumör, så kommer det här fortfarande att ligga i mitt bakhuvud när han är 4, när han är 5, när han är 6, när han är 20. Jag hoppas att det kommer att gå bra. Nej, men det måste gå bra. Jag tycker nu när jag tittar på honom att han känns stark. Så att jag måste tro på honom. Det gör jag. Han kommer fixa det.